har varit god, så god mot mig. Du blåser liv i mig, i mitt förstånd ett tag. Du har varit god, så god mot mig. Den här söndagen blir lite annorlunda andakt. Det kanske blir lite mer som en teaser inför mina kommande predikningar i höst. Det har legat på mitt hjärta ett tag och jag tror att det är nu som är rätt tid. Vi finns i Frälsningsarmén i Gävle och Frälsningsarmén finns ju nu i över 130 länder i världen, och jag tror att Bulgarien är det sista land som vi har fått öppna eld i. Men nu står vi i Gävle. Och vi har en del saker i Frälsningsarmén som vi faktiskt är lite unika med. Ni ser bakom mig så har ni vapnet. Ska titta lite närmare på det sen. Vi kan säkert se fanan som står där.
Vi har botbänken. Ska visa lite mer extra sen. Men det här är lite saker som faktiskt vi har. En del är mer unika än de andra. Botbänken till exempel finns på fler ställen. Men har du koll på vad allting står för? Vet du vad vårat emblem som du ser i bakgrunden, vet du vad det betyder? Vi tar en liten titt här. Vi kan se, som är ganska typiskt för Frälsningsarmén, blod och eld. I mitten har vi det som är väldigt typiskt för alla kristna församlingar, korset. Det har vi även stående här. Korset som är otroligt viktigt. Jesus, han gav sitt liv på Golgata kors för vår skull. Han dog och tog alla våra synder, alla våra misslyckanden, besvikelse, all skam, all skuld, allting för att vi skulle kunna bli förlåtna och få ett evigt liv, få ett frid med Gud helt enkelt. Han öppnar vägen till Fadern. Bara ett halleluja för det. Men vi fortsätter. Vi har korset, som sagt var. På korset så hänger ett F. Frälsningen. Vi har svärden. Vi har, och ni tittar runt om, det som strålar ut. Vi har kronan ovanpå. Vi har 7 stycken kanonkulor som ni kan se där under. Och sen står det Frälsningsarmén. Men vet du vad allt står för? Jag är inte säker på att du har full koll. Det finns säkert någon som har det kanske. Men sen har vi vår fana. Vi ser om vi kan få den på rätt håll. Svårt att hålla det här själv. Men ni ser i alla fall lite grann. Ni ser att det är blått, rött och gult. Och så står det blod och eld även här. Och så ett nummer, 38. Har du full koll på vad det här handlar om? Jag hörde av en av mina kollegor som har erfarenhet från bland annat Kenya, att där vet varenda barn som går i söndagsskola eller är juniorsoldat har full koll på de här sakerna. Och då funderar du på, varför ska man ha det? Är det inte viktigare med Bibeln? Jo, självklart. Vi bygger på Bibeln. Men alla de här sakerna bygger också på Bibeln. Det här är bibliska sanningar som ska påminna oss om olika saker. Jag tror att det var deras tanke. Det skulle påminna om olika saker som är viktigt i vår kristna liv. Vi har botbänken. Det är vi kanske inte helt unika. Den finns ju i andra kyrkosamfund också på ett eller annat sätt. Men varför har vi den? Och jag vet ju, den är ju central i Frälsningsarmén, antingen vi är unika på att ha det eller inte. Och vad står den för? Varför har vi den egentligen? Är den betydelsefull idag? Varför kallar vi den för botbänken? Ja, det här kommer också komma upp under hösten. Sen finns ju också, ja, vi har den här som ni kan se på min tröja här. Skölden, som är kanske den som vi mest använder utåt sett idag. Den känner nog många till, Frälsningsarmén. Den kommer också upp. Så sen har vi faktiskt någonting mer som ni inte kan se på mig idag. Vi har uniform. Och i Sverige så kanske det är många som inte går med den lika mycket. Men vi har vår uniform och den är unik för oss. Och vad innebär det? Varför har vi en uniform? Vad var meningen med att alla skulle ha en uniform från början? Finns det någon mening med det idag? Ja, det kanske finns olika tankar om det också. Och det är inte det viktigaste, men vad var deras tanke? Och som sagt var, allt det här bygger på Guds ord. De finns inte här bara för att vi skulle ha några fina grejer som liksom skulle lysa upp vår kyrkolokal. Det var liksom inte det som tanken var. Utan saker, allt det här, olika symbolerna, det finns därför att påminna oss om Guds sanningar.
vad Gud vill på, eller vad man kan påminna oss om från Bibeln. För det är ifrån Bibeln. Catherine Booth hade läst Bibeln, jag tror det var 12 gånger när hon var 8 år. Vi ligger i lä, många av oss. Åtminstone hade inte jag läst Bibeln 12 gånger när jag var 8 år. Hon visste vad hon stod på. Hennes man visste vad han stod på. De hade aldrig kunnat göra de sakerna och få vara med om det om de inte hade vetat vilken grund de hade. Den dagen när William Booth gick genom East End. Han hade bett Gud, han ville hitta verkligen sin kallelse. Och han gick genom East End i London. Den där dagen när han kom hem till sin fru, till Catherine. Och då kan jag säga att de hade faktiskt 6 barn vid det här tillfället. Han hade inget fast jobb, ingen sån här fast inkomst. Och han kommer hem till henne. Och säger, nu har jag hittat mitt folk. Och vilket folk var det? Jo, det var drinkarna. Det var de prostituerade. Det var alla de fattiga i East End som levde i ett sånt otroligt mörker. Och han såg, här behöver Guds ljus komma in. Här behöver evangeliet predikas. Så att människor ser att det finns någonting som är så mycket bättre än det de har. Så var med under hösten. Gärna i vår lokal om inte det kommer bli några speciella restriktioner som hindrar det. Och är du med via nätet så du är välkommen där med. Men det är alltid roligt att träffas ansikte mot ansikte. Det har man insett efter det här coronaåret att man saknar att få träffas. Åtminstone jag. Vi tar och ber tillsammans här i slutet. Herre, jag tackar dig, Herre, för att du kommer att vara med under den här hösten. Och jag har förväntningar på vad du vill göra den här hösten i vår kår och genom vår kår. Genom var och en som finns med här, Herre. Och jag tackar dig för att du har varit med oss var och en här. Och jag ber att du ska fortsätta vara med framöver. Och att du ska bygga upp oss, Herre. Och hjälpa oss så att vi får veta vad vi står på för grund, Herre. Vi står på ditt ord, Herre. Och vi får påminna oss om olika saker, Herre. Tack, Herre, för att du är med. Och nu vill jag bara be en välsignelse över var och en av mina vänner som lyssnar idag, Jesus. Ta hand om dem. Välsigna dem. Beskydda dem. Väck dem om de behöver det. Men framförallt kommer din kärlek in i deras liv så de känner hur älskade de är av dig. Jag ber om det i Jesu namn. Amen.
Din är här i all evighet. Din är här.